God morgon på er. God morgon, klockan är faktiskt 20:05 på morgonen. Jag spelar in det här, det är måndag, så det är en ny vecka. Nej, jag gick in på på Instagram och frågade er om ni hade velat ha en video där jag berättar om mina synpunkter utav den uppdaterade garderoben. Jag har en och annan åtanke där. Ni som har sett streamen har sett att jag inte är så jättetaggad på den uppdaterade garderoben. Det tog mig år och dagar, känns det som. Alltså det tog upp mot typ... För jag tror att jag satt med den garderoben, den uppdaterade garderoben, sorterade mina grejer. Typ, vad tog det? 4 dagar i sträck. Typ, kändes det som i alla fall. Och jag är fortfarande liksom inte ish klart, utan jag går och plockar varje dag liksom och kollar liksom garderoben och sådär. Men jag har mina synpunkter över det hela. Jag trodde ju liksom när, eftersom att jag gjorde ju mina synpunkter innan uppdateringen, alltså hur den skulle se ut då och hur den såg ut nu. Jag trodde ju seriöst att den skulle bli lite annorlunda i formen. Men nej, vi hade lite fel, eller jag rättare sagt hade lite fel. Men när man klickar här så kommer man ju till en stor garderob. Stor och stor, alltså jag vet inte riktigt. För de har ju tagit bort ett jättedåligt. Eller i alla fall för den som har typ jättemycket grejer. Och vill sortera efter högtider. Så alltså typ så här vinterbyn, Halloween, sommarfestivalen, strandfestivalen som inte kommer att komma tillbaka till spelet. Camp West och så vidare liksom. Då vill man ju typ ha... flera flikar. De tog bort 2 flikar. Och det var jag absolut inte nöjd med överlag, kan jag ju säga dig. För att med den förra garderoben som vi hade innan den uppdaterades, då hade vi 17 flikar. Och det var svinbra, för då fick jag plats med hur mycket som helst och jag kunde sortera som jag ville. Nu kan inte jag sortera som jag vill. Jag tyckte inte om det. Alltså jag är väldigt så här, missnöjd med... det är jätteroligt att den är uppdaterad, man har större liksom, man kan se mycket mer, man ser mycket mer vad som finns liksom, att det här är en keps och det där är en höghatt och så vidare. Så det är ju bra det, att det är större rutor. Men förlåt, det är kikikatsen ska med mata, så höll jag på att säga, men ätas, det är allt. Alltså själva sidan är ju större. Ja, själva sidan är större, de har liksom lagt ner. Det är mera utrymme och sen ska det säkerligen komma mer flikar hit, för nu är det lite tomt här. Men det jag vill komma fram till är ju att jag är ju halvt missnöjd med att när de uppdaterade här i onsdags, den nya uppdaterade garderoben, så fick man, och jag vet att det är många som fick en rejäl chock när man gick in i garderoben. Alltså jag inte som alla andra som liksom satt och sorterade dagen innan de skulle uppdateras garderoben. Att sortera garderoben och bara, nu har jag allting på samma ställe och så vidare. Jag har sorterat så långt bak i tiden så det bara går efter hur jag vill ha det. Och man har vetat ganska länge om den uppdaterade garderoben som vi skulle få. De har pratat om det väldigt länge. Men när vi fick den uppdaterade garderoben så gjorde ju inte de det smartaste här på Star Stable att de hade kvar. Alltså hade man typ på flik 1, 2, 3, 4 och så vidare. Hade man liksom hattar där så skulle de kunna haft kvar hattar på den fliken. Nej då, de rörde till hela garderoben så det var ju huller och buller i garderoben. Alltså jag var så arg. Jag tyckte inte om hur de gjorde. Alltså det var hattar liksom överallt, det var liksom träns, sadlar, schabrak, alltså det var så huller och buller. De hade liksom bara fixat garderoben, sen hade de bara kastat in allting. Alltså det var ju som att se en stor jävla klädhög liksom rakt på golvet liksom. Man har ingen aning om vad som finns i garderoben. Och det är liksom, jag saknar ett plagg, vad jag vet, vad jag har kommit fram till. Och det är den här, jag vet att jag har haft i garderoben, jag har nog inte visat det för jag har haft det på ett speciellt ställe i min förra garderob. Men jag hade en tröja eller en t-shirt där man fick, jag tror till och med att jag fick det i en värdekod. Men jag vet att man fick det när servern brann ett tag. Då fick man liksom en t-shirt där det stod att jag överlevde branden 20-någonting. Den finns inte kvar. I min garderob. Den är borta. Och skulle jag mejla. Jag vet att det är jättemånga som har haft
jättemycket problem. Som saknar runt mot 50-70 plagg i garderoben. Och de har sorterat sin garderob och allting. Men de saknar jättemycket plagg. Så att det liksom har försvunnit saker. Och skulle jag mejla dem och fråga liksom, vad som har hänt med just den klädesplagget. Eller så, skulle de bara säga att du har sålt den. Vi kan inte göra någonting. Och jag skulle aldrig sälja saker som inte går att få tag på i spelet. Jag hade aldrig gjort det. Så att de säger bara det för att de orkar inte ta tag i situationen. Men ja, jag fick en rejäl chock utav den uppdaterade garderoben. För att det var så huller om buller. Det var bara kaos så fort man gick in. Och man bara var i hela fridens namn. Det är som ett stort bombnedslag som är. Nu är det i alla fall sorterat efter liksom grejer. Jag sorterade klädfliken, hästgrejerna, husdjuren och sakfliken. Så allting är sorterat i min garderob. Så det är skönt det. Men jag hade jättegärna velat haft typ några flikar till. För att jag får liksom inte plats med mina grejer. Okej, det ser bra ut här. Men det ser inte bra ut här. Jag har liksom t-shirt blandat med handskar. För jag får inte plats i min garderob. Det är fortfarande liksom, alltså jag fick inte plats innan. Jag får fortfarande inte plats. Och då har jag ändå sorterat ordentligt. Som jag liksom vill ha, men jag får fortfarande inte plats. Så det suger lite. Och sen är det ju så här att det här, okej, det är jättebra med överdel, ben, huvud, händer, fötter, accessoarer. Ja, det är jättebra. Och sen kan man liksom söka. Men det de har gjort är att de har liksom, när man letar och vill ha typ Halloween-grejerna. Alla Halloween-saker heter ju inte någonting med Halloween, utan då måste man komma ihåg vad heter det här plagget. Det tycker jag är väldigt dålig stil. Överlag, men det är mina åsikter. Någon annan kan tycka att det är skitbra, men jag tycker att det är sådär nej. Då hade ni kunnat haft liksom, när man söker så söker man på Halloween, ska alla Halloween-grejer, det man har köpt på Halloween under Halloween, komma upp och inte liksom bli så här undersuddade. Alltså om jag typ trycker här. Ja, men ni ser ju liksom, det är helt, jag kan inte trycka, jag kan inte göra någonting. Men ja, jag fick en rejäl chock när jag fick igång och liksom gick in i garderoben och bara, vad i hela bananer har hänt? Det är som att någon verkligen har kastat allting åt sidan och bara, nu, ni har ingenting att göra i spelet, nu jäklar har ni någonting att göra, woho, titta! Jag fick panik om man säger så. Sen har de också pratat om att vi ska få en sån här, du vet, man så här rensar garderoben, man rensar bland hästgrejerna eller sakfliken eller vad man vill göra, och så vill man gå in och så vill man sälja saken. Varför ligger det på benlinjen där? Och så vill man sälja saker, så måste man gå ut ifrån sitt hemstall och sen ut liksom för att kunna sälja grejen i en butik liksom. De har pratat om att när vi skulle få en uppdaterad garderob, det kanske kommer ännu längre fram, vad vet jag. Att vi skulle få liksom bredvid papperskorgen skulle vi få, där kom mitt system in. Men bredvid liksom papperskorgen skulle vi få en säljgrej så att man liksom kan dra en sån här som kostar 380 Jovic shilling, så kunde man dra och så kan man sälja liksom. Det har vi inte fått än. Och sen tycker jag lite överlag, alltså man är ju van vid att man ser det här. Sitt hemstall, man ställer sig liksom, jag är fortfarande väldigt ovan att det är en stor garderob. Så att jag går och ställer mig liksom så här, aha, nu ska jag se. Jag kan fortfarande inte dra kameran, skitirriterande. Nej men alltså jag ställer mig fortfarande bara, aha, nu ska jag se jättebra och sådär. Så går man in i garderoben och bara, den här är jätteliten. Jag hade velat liksom haft den dragit lite åt sidan här. Så att man kunde få med. För att vissa hästar får inte ens plats i den här lilla rutan. Utan då måste man liksom zooma ut så långt det bara går för att kunna få plats. Och man vill ju ha både sin ryttare och hästen. Ibland kanske man bara vill ha ryttaren, då är det bra. Man kanske bara vill ha hästen, om då är det bra. Men ibland vill man ju ha både häst och ryttare för att man ska kunna matcha utrustning till karaktären. Och vissa hästar är ju så stora så att man får liksom inte hästa fullt plats i den här lilla rutan. Och det tycker jag är väldigt dåligt egentligen. För vissa har sämre ögon än vad jag har, som liksom ser ännu sämre. Det är inget mer med det, liksom, jag pekar inte ut någon. Men vissa ser ju sämre än vad jag gör. Och då kan ni liksom såhär, okej, men jag vill zooma in så gott det bara går. Jag kan inte zooma mer. Så här mycket zoomar jag ut och så här mycket kan jag bara zooma in. Det är liksom bara, hallå, ursäkta mig, hästen får inte ens plats.
Det är lite dålig stil tycker jag. Men sen kan man liksom få upp chatten där, man kan få upp bladet, man kan trycka på se också. Och det här är liksom, varför är inte ryggsäcken i samma färg som typ garderoben? Eller att garderoben är i samma UI som ryggsäcken? Eller att vi kunde få en större ryggsäck? Det hade jag också velat haft. Men då hade det varit ännu mer kaos i min garderob än vad det typ redan är. Eller min ryggsäck. Så nej, kanske inte hade funkat jättebra. Men det jag liksom har och liksom, jag förstår inte. Stor garderob, ja bra. Men vad är mina andra flikar? Jag är lite sur på att vi bara har 15 flikar och inte har 17 flikar. Så jag får inte plats med allting som jag vill ha plats på liksom. Så det är lite sådär, lite negativitet, ja. Men ändå bra att man fick en större garderob, ja. Men de ska säkerligen uppdatera lite mer än vad de liksom, det här var liksom bara första generationen. Men jag tror att det här är typ femte eller sjunde versionen som jag sa i min förra video. Så att, ja, lite sådär, nej, varför? Men sen var det ju så här att det var så otroligt buggigt. Alltså, man hade kunnat liksom, jag satt ju mig på onsdagskvällen och sorterade min garderob. För jag bara såhär, jag måste göra det på en gång, annars kommer jag få panik på att det inte är sorterat. Jag ska in i garderoben nästa gång för att hitta saker. Och jag tror att jag blev utkickad. Vad var det, typ 30-40 gånger fick jag nätverksfel. Då stod jag liksom så här i garderoben, AFK, och sorterade garderoben. Och så typ så här laggade, det laggade ju fortfarande, men då så laggade det, och så laggade det, och så frös det liksom fast, och sen bara nätverksfel. Och så loggade man in igen, för man är så van vid att man får nätverksfel nu för tiden. Så loggade man in, och så tog det 5-6 sekunder igen, så åkte man ut igen. Så jag höll det på. Så att jag slutade med att jag började faktiskt hemställa till Figge. Och så var jag där typ i en dag, tror jag. Sen loggade jag in och hamnade i Weidel och fick mitt hemställ i Weidel. Och då hade de på torsdagen gjort en bugfix. Så jag tror att det resettade och det drog inte några startcoins överlag, ingenting. Och sen fick jag mitt hemställ i Weidel igen. Så jag vet inte om de råkade liksom resetta så att det liksom, jag åkte tillbaka till det stallet jag hade innan. Jag har ingen aning vad som hände i alla fall. Men jag fick en liten lätt chock när jag gick in och bara, här har jag mitt hemställ. Jag bodde egentligen i Figge, men okej liksom. Och ja, jag levlade klart alla mina hästar igår. Och praktstig-grejen har ju kommit nu också till spelet. Alltså trycker man på två så kommer man upp till den här pionjärstigen, praktfulla stigen. Jag är på 20 just nu. Den har ju kommit också så jag levlade klart alla mina hästar. Så att jag köpte faktiskt en gammal häst som är... Den här hästen finns ju på Malis retrolada för 315 starcoins tror jag. Så att jag köpte den så att jag kan springa runt igen och samla ljus och levla hästar. För jag tycker inte om att levla en fulllevlad häst. Liksom det funkar inte liksom i mitt huvud och sådär. Men ja, jag är inte jättenöjd med garderoben, det är jag inte. Men alla kan inte vara jättenöjda liksom. Jag vet att vissa tycker att det är jättebra att jag har fått en större garderob som man kan sortera efter och så vidare. Jag sorterar fortfarande så här, vissa sorterar så. Jag får panik om jag sorterar så, jag har alltid sorterat så där. Men jag har ju så jättemycket grejer och vissa saker går inte ens att få tag på. Som till exempel den här, Alla hjärtans dag 2020. Jag får inte tillbaka den. Det får jag inte liksom. Så jag vill ha tillbaka mina flikar. Ge mig mina flikar. Tack. Och sen just att kommer vi få en uppdaterad garderob igen så hoppas jag verkligen på att vi inte kommer behöva sortera garderoben än en gång till. För då kommer jag bokstavligen och talet och prata med Starship och säga att de sorterar ni min garderob. Jag tänker inte göra om det igen. För det var så irriterande jobbigt. De här, nu kan inte min häst ha de här benlinorna, men de här får man ju i praktfulla stigen. Så den har jag fått. Sen har jag även fått, nu ska jag bara hitta den bland alla mina kläder. Jag får fortfarande inte koll på min nya sortering. Sen har jag fått de här stövlarna, ett par guldörhängen och ett par silverörhängen. Så de har jag fått nu också. Det är liksom på praktfulla stigen. Så det är här du är liksom får. Så de här har jag fått benlindor i pärlskimrande perfektion.
Och sen har jag fått de här stövlarna och de här örhängena. Så att nu är jag liksom här och ska upp mot 35. Vissa är redan klara, så jag jobbar på. Så jag hoppas på att ni också jobbar på. Men som sagt, mina synpunkter är inte de gladaste till den här garderoben. Nej, alltså jag är inte jättenöjd om jag ska vara helt ärlig. Men det har ju att göra med att de har tagit bort en hel del. Tagit bort två flikar. Och tror att det man får, ska få så mycket mer och större utrymme. Suger lite. Jag förstår er. Ni som verkligen saknar någonting. Jag hoppas på att ni kommer få tillbaka det. Men det troligtvis inte. Jag saknar bara ett plagg. Så det är väl bra det. Så Sofia, alltså Aspen, hon var lite irriterad att hon behöver sortera om allt upp och igen. Och jag vet att det är jättemånga som satt dagen innan och sorterade. Men så dum var inte jag och liksom bara, nej men jag sätter mig dagen innan, jag vet att man får en uppdragare om, jag sätter mig och sorterar ändå. Nej, så var inte jag, jag har sorterat i all evighet för länge, alltså alldeles för länge, långt tillbaka i tiden om att vi ska få, de har pratat i så många år att vi ska få en uppdaterad garderob. Och nu fick vi liksom en uppdaterad garderob och det är jätteskönt liksom att vi har fått det. Men chocken som de gav en när man öppnade sin garderob för första gången och det liksom bara typ fröslag, alltså det verkligen där frös fast liksom, man bara, jag tänker inte göra någonting, jag vill inte bli utkickad. Den chocken när man gick in och bara, här är någon som verkligen har skakat till i röran och här ska ni få liksom. Ni har pratat om så himla mycket att ni inte har någonting att göra i spelet. Men här får ni lite att göra. Sortera garderoben i 100 år. Alltså jag satt i säkerligen 2 dagar och sorterade den i garderoben. Och jag sitter fortfarande och plockar liksom. Jag kan vara inne och gå in i mitt hemstall och bara, nej, jag får fan inte nöjd med det här. Jag plockar lite till och sorterar lite till. Finslipare liksom. Så jag har gjort det i några dagar nu. Sen de släppte det. Så ja, de gav en rejäl chock. Av att det liksom var huller om buller. Alltså det var sadlar, schabrak, benlinder, överallt. Alltså det var så kaos. Alltså man hade sorterat liksom, kastat in alla grejer i typ så här 5 flikar eller 7 flikar eller 8 flikar eller vad det var. Alltså det var så rörigt. Och det liksom, jag är ju en sån där som älskar att sortera. Inte IRL, inte liksom i verkliga livet. Men i Star Stable älskar jag att sortera. Så att jag har hattar på en flik, tröjor på en flik, t-shirtar på en flik och så vidare liksom. Jag får panik, alltså min hjärna går på högvarv om jag inte har en sorterad garderob. Alltså jag får panik. Så när jag gick in i garderoben första gången, alltså jag fick sån grov typ ångest över att det var så kaosartat i garderoben. Så jag var väldigt arg, ja, det kan ni även gå in och kolla på senaste livestreamen. När jag var så arg. Oh, alltså jag var inte glad. Och jag vet att det är många som inte var glad överhuvudtaget. Att de hade gjort så. Jag vet inte ens hur de tänkte egentligen. Men man får vara glad för det lilla liksom. Man är van vid att det laggar och har sig sådär. Så att det är ingen nyhet liksom att det laggar spelet. Det är vana vid så långt tillbaka i tiden. Men man är liksom, man blev lite lätt irriterad på att det blev som det blev. Men nu kan vi inte göra någonting åt det. Nu är det sorterat och klart i alla fall. Men satan vad ont i handleden jag hade. Och ont i fingrarna. För jag satt liksom och liksom, det som är grejen med att med just det här är att också att man hade velat fått liksom det här med att det här med va? Morgontrötta hjärnan om man säger så. Den fungerar inte riktigt än. Den kommer väl komma igång snart hoppas jag. Men min hjärna är fortfarande väldigt trött. Om man säger så. Men det man hade velat få är att man hade kunnat liksom kopiera allting. Jag ska visa er. Jag ska bara in i garderoben här. Nej men alltså att man liksom hade kunnat tryckt här och så hade man liksom tryckt liksom vänsterklick och sen hade man kunnat kopiera allting här ner och sen liksom bara kunnat flytta och så hade det hamnat i liksom en liten ruta här istället för att flytta där, alltså man flyttar en sak i taget, det är det som har tagit så otroligt lång tid.
att man liksom flyttar en grej i taget hela tiden. Man hade velat liksom kopiera en, alltså en hel rad och liksom bara flytta den till eller till ryggsäcken. Och så hade man den och så hade man liksom bara kunnat flytta liksom, ja men om vi säger så här att jag hade tagit den här och så liksom bara kopierat allting, lagt den där och sen liksom bara flytta den här lilla grejen som jag har på musen här och så trycka ner den där och så bara hamnar alla ja men mössor och sånt på den här fliken så man inte behöver flytta en efter en. För det är det som har tagit sån otroligt lång tid när man ska fixa med den här garderoben. Det är att man får flytta en sak i taget hela tiden fram och tillbaka hur man vill ha det. För att det liksom har, det har liksom inte funkat. Det är liksom, det fungerar inte. Det är liksom, det går inte att flytta liksom en sak i taget. Alltså det tar sån lång tid. Alltså bokstavligen. Och det är det som har gjort att jag har så otroligt ont i mina händer. Och handleder och fingrar gör så otroligt ont just nu. För att jag måste flytta en sak i taget. Och det vet jag många har relaterat till. Att man flyttar en sak i taget hela tiden. Och det är ganska jobbigt i längden när man ska flytta runt typ, vad är det, 500 eller 17 000 saker. Jag vet inte hur många grejer man har i en, alltså jag skulle kunna räkna i oändlighet efter liksom om hur många grejer har jag, hur många saker har jag, hur många utrustning har jag i garderoben. Jag har ingen aning hur mycket jag har i en flik. Det hade man också velat haft. Hur mycket har jag i garderoben, hur mycket har jag i klädfliken just nu? Har man liksom 170 000, ja men då har man det liksom. Jag hade velat haft en sån liten, liksom, en liten spalt där man hade kunnat se hur mycket man har i en garderob. Alltså i typ, ja men hur mycket har jag i hästfliken, hur mycket har jag i sakfliken, hur mycket har jag i karaktärsfliken. Man hade velat haft det liksom, men kanske kommer längre fram, jag har ingen aning. Men Star Stable, de... kan man väl säga chockade en hel del och fick sätta sig och sortera och sortera. Men man hade velat liksom kopiera så man hade fått en grej men att det är hela liksom hattfliken och så liksom bara flyttar den och så landar alla hattar på ett och samma ställe. Man hade kunnat göra det men nej, det kanske är lite jobbigt för dem. Det kanske är för mycket koordinater och koder och sånt där som måste in för att det ska ens fungera. Jag har ingen aning. Jag kan inte sånt där. Jag är inte bra på koder. Jag är inte bra på sådana där koder. Jag hade någon frågat mig, ja men hur gör man en sån här kod? Och de frågar någon mig som har typ IQ-fismos. Om man säger så, jag är inte bra på sånt. Så fråga inte mig att gitta koder, det är ingen bra deal. Så att, ja, nej, mina synpunkter är väl A och O och gäller väl typ både dåliga och bra nyheter liksom. Med mina synpunkter liksom. Men jag är ganska liksom less på att behöva sortera i en gång till om det är så att de ska uppdatera ännu en gång till med garderoben. Men nu har man ju lite mer plats. Ja, men jag kan inte sortera som jag vill ha det. För att jag har inte så mycket flikar. Jag vill ha tillbaka mina 17 flikar. Tack. Men ja, det är väl det. Och sen är det ju att jag är taggad inför de nya hästarna som kommer på onsdag den här veckan. Det ska faktiskt bli jätteroligt att faktiskt... Jag kommer i alla fall köpa en häst, det vet jag i alla fall att jag kommer göra. Och så kanske det blir en till, ja, ingen aning. Men ja, det är det som kommer. Och sen nästa vecka, ja då är det ju uppdaterade vingården som kommer. Alltså inte nu, den här veckan. För det är hästarna som kommer och nästa onsdag är vingården som kommer att uppdateras. Så att, troligtvis så kommer jag och Aspen ha en stream på det. När vi går igenom gamla vingården och liksom, ja, men tar lite gamla minnen och sådär. Tänkte vi eftersom att jag och Aspen har alltid älskat att bo på vingården i alla år. Det är liksom vårt favoritställe överlag liksom. Men det är så många som vill bo där så att man blir liksom utkickad så fort man ska in i hemstallet. Det är inte så jätteroligt. I alla fall inte för oss. Så att vi kommer sätta oss och göra en stream på det när vi kommer och ja men...
gå igenom liksom det här och så här och hur tror ni det här kommer uppdateras och hur kommer ni tro att liksom, men, hur kommer det här se ut, hur kommer den här folk är, alltså jag har fått höra liksom en fågel med visslat i mitt öra att typ ridhuset ska flyga i luften. Jag vet inte om det är en myt eller om det faktiskt kommer vara sant, men det kommer vi att få se när det är uppdaterat i alla fall. De ska flytta över ridhuset, vart vet jag inte. Men det hade varit jätteroligt att se liksom den här verkligen hade flygit i luften. Liksom, man bara, hur fan ska man komma igenom här liksom? Men det återstår att se när det väl kommer igång. Så ja, men ja, det är lite sådär då. Hade ni velat haft en story time om, ja, vad ska man säga? Alltså, jag vet inte riktigt vad jag ska kalla det för. Men alltså en story time om när jag berättar en sak gällande det här spelet, om man säger så. Så kan ni jättegärna likea videon så att vet jag att ni vill ha en storytime om det. Jag tänker inte gå in på det utan det tar vi som någon i storytimes-videon när jag pratar om det. För jag tror att det är många som relaterar till just det ämne som jag då kommer prata om. Men jag tänker mig att jag tar inte det i den här videon utan här var det liksom ett litet hejlehäng. God morgon på er. Jag hoppas att ni får en fantastiskt fin måndag i alla fall. Så kommer den här videon upp säkerligen senare ikväll för att vi ska iväg och hämta våra ID-kort idag. Känns som jag bara pratar och inte typ hinner andas. Jag bara... Men alltså förlåt för den flummiga streamen som vi hade i onsdags. Alltså både jag och Aspen hade knappt sovit någonting så vi var extremt övertrötta. Så att det blev liksom mer flum än mer uppdatering. Så att I'm sorry för det. Men det är sånt som kan hända. Att man är lite övertrött och då går det hjärnan bananas. Och så skrattar man av typ ett träd som står fel. Liksom. Det är sånt som kan hända. Men är det någon mer än jag som var väldigt irriterad på när man fick se garderoben för första gången? Alltså första intrycket. Vad... Alltså ni kan jättegärna kommentera det. Alltså vad var ert första intryck? Var det hö? Eller var det eller var det nej? Vad har ni gjort? Ni kan jättegärna kommentera det. Ni som kommer att titta på det här. Om vad era liksom ögonblick var när ni såg garderoben för första gången. Så får vi se liksom hur alla reagerade. Det var jätteroligt att se. Vilka som liksom hade... Alltså hur folk reagerade liksom i olika... Ja men alltså om det var liksom yay, yippie, det är kaos här. För det kan jag säga såhär, det var inte den yippie yay som kom ut ifrån min mun. Det var mera, nej, vad har ni gjort? Det var typ den delen som fick min hjärna att typ kollapsa. För att jag har varit så arg på att det ser ut som det gjorde innan de, innan jag började liksom sortera garderoben. Nu är det liksom när man kommer in i min garderob så är det såhär, skönt, lugn, ja, den är sorterad, tjoho, yippie-yay. Jag kan säga så här, jag kommer inte sortera de andra, mina andra karaktärers, vad heter det, garderober. No, no, no. Jag är redan trött på att sortera min egna garderob. Jag var liksom trött redan när jag sorterade klart klädfliken och skulle in på hästfliken. För jag gjorde den ena delen av att jag stod och sorterade, hade lite julmusik i bakgrunden. Jag vet, jag är lite tidig med det, men ja, man är ju människa, man säger så. Men jag satt ju liksom här första och så hade jag sorterat klart liksom klädfliken. Och bara, äntligen är det som det är, liksom wow, det är liksom klart. Och så då tänkte jag så här, okej, ska jag avsluta här och komma in imorgon igen och sortera hästfliken? Och jag bara tittar på klockan. Klockan var närmare liksom typ 2 på natten. Och jag bara, nej. Vet du vad, jag fortsätter sortera. För att kommer jag in imorgon och det inte är färdigt sorterat så kommer jag få panik på att det inte är sorterat klart. Så jag bara satte mig ner och fixade i ordning liksom hästfliken. Satt och sorterade den i flera timmar. Sen satt jag och gjorde djurfliken och sen sakfliken. Och sen var jag så här, jag har inte mina fingrar. Jag kommer inte kunna röra telefonen. Kommer inte kunna lyfta någonting. Ajajaj liksom. Den här jackan fick man i ett uppdrag och den här fick man i en värdekod som faktiskt inte fungerar idag så att ni kommer inte få tag på den här högsvästen. Men som sagt, här har jag liksom alla mina högtider och sådär
Och hästfliken är likadant. Där har jag liksom, ja men alltså har jag typ vinterkläderna alltså från vinterbyn i flik 9 och 10. Jag behövde ha två flikar för att jag fick inte plats med alla grejer i en flik. Så lite är, så mycket har jag. Om jag har det liksom på 9 och 10 här, mina vinterplagg och sådär, så vill jag ha det tillsammans med hästsakerna så att jag liksom hittar lätt i garderoben. Alltså min klädflik har jag liksom, på flik 9 och 10 har jag mina allting från vinterbyn i klädfliken. Då vill jag ha det i hästfliken också för att jag ska lätt kunna komma ihåg, okej, den här fliken är det om jag vill ha någonting från vinterbyn. Och samma sak är det liksom längst ner här, längst bak har jag allting från Halloween. Alltså det är hur mycket som helst, men jag får plats. Det är lite grejer som är tomma här. Men annars så får jag plats med precis allting. Det har jag i flik 15 här på klädfliken. Och i hästsakerna har jag också flik 15. Har jag alla Halloween-grejer till hästarna. Så det har jag liksom en efter en. Liksom. Har jag på flik 11 har jag rytterfestivalen. Då har jag på flik 11 har jag rytterfestivalen till hästen. Så att jag har verkligen sorterat efter det för att jag lätt ska kunna komma ihåg att okej, det här är det här och det här är det här. För det är så jag lättare kommer ihåg. Och husdjuren har jag också sorterat, men då har jag liksom sorterat efter liksom, där kaniner, katter, hundar, fåglar. Här är det mera vinter, alltså vinterbyn. Här är det bara rävar just nu. Sjufliken är det ingenting alls. Här har vi lite ekorrar. Här har vi alla gamla djur som inte går att få tag på i spelet. Till exempel alla sälar går inte att få tag på idag. Samma sak med grisarna går inte heller att få tag på. Kaniner, jag tror att några kaniner och några katter och hundar går att få tag på i globala fortfarande. Men här har vi alla gamla djur. Sen har vi lite pumpor, vi har lite fåglar och drakarna här går att få tag på i medeltidsarenan. Där går de att få tag på. Sen har vi lite ballonger, vi har lite gosedjur, vi har lite grejer som är liksom men blommor och sådär. Och här har vi då spindlarna, för jag tycker inte om spindlar i RL, och då får de ligga här. Och sen finns det även en kopia av en kenna fågel liksom. Så ser det ut i min garderob. Hela vägen har jag liksom sorterat så bra jag bara kan. Det här hade jag sorterat så otroligt bra. Och så var det huller och buller, så jag var tvungen att sortera om allting. Det där var så kaosartat. Vill ni se en kaosartat garderob, kolla streamen. Jag ska länka den i beskrivningen också. Och jag vet, jag har en väldigt stenig hemstall. Men jag älskar det. Jag hoppas däremot på att vi kommer få ett till tema under vinterbyn. Under jul. Jag hoppas seriöst på det, för de gjorde det under vad heter det? Halloween. Men ja. Nu ska vi börja göra oss i ordning för att gå iväg. Så ja, mina synpunkter var A och O. Mina ögon brinner ungefär. Kaosartad i garderoben. Är lite halvt nöjd. Men alltså jag är nöjd med att vi fick en uppdaterad och fräsch garderob. Ja, man ser mycket mer i garderoben. Man behöver inte ha liksom, när förra, alltså gamla garderoben kom, så var man tvungen att ha liksom, varenda gång jag skulle in i garderoben så kunde inte jag se, för det var så smått och så litet. Jag kan länka den videon också i beskrivningen. Men då var jag tvungen att gå in här på inställningar och liksom ha stora, alltså stor format så att det blev så här stort. För att jag skulle kunna se vad som fanns i garderoben. För att jag kunde inte se annars vad som fanns i min garderob. För det var så litet och så smått, så man var tvungen att ha förstoringsglas ungefär. Nu behöver man inte ha det, för att nu ser man verkligen klart och tydligt vad det är som finns i garderoben. Så det är ju plus i alla fall det, att det är större format. Men att de kunde ha kastat runt grejerna på en. Nej, tack. Det kunde de ha slippat. Absolut, man slipper sortera garderoben. Alltså det är som grejen, att jag har ingen koll på om jag saknar saker i garderoben. Jag har ingen aning.
Men ja, du får ha en fantastiskt fin måndag, så hörs vi och syns på onsdag igen när det är hästarna som kommer till spelet. Och sen kommer vi även streama på i helgen till liksom vingården och liksom gå igenom steget för steg med er. Såklart, kanske kommer en stream imorgon när jag och Aspen ska sätta, eller imorgon idag när vi ska sätta oss och jag ska sluta kappa, men när vi ska sätta oss och spela Minecraft. Vi får se helt enkelt om det blir video eller stream, det får vi se. Men ja, ni får ha en fantastiskt fin måndag och jag hoppas på att du får en fantastiskt och fin... Vad säger jag? Mycket i mitt huvud nu. Jag hoppas på att du får en fantastiskt fin och en jättefin start på den här veckan. Jag hoppas på att du mår jättebra idag. Så tusen tack för att du tittade in på den här videon, så hörs vi igen. Ha det så bra så länge. Hej då, bye bye, ha det.